jag tänkte vi startar redan här med lite snabba hissfrågor, om det är okej. Okej. Ska förskolegrupperna vara mindre? Ibland, men inte alltid. Ja, ibland. Delad föräldraförsäkring? Alltså delad på hälften. Att fler ska dela föräldraförsäkring tycker jag är jättebra. Ska asylsökande ha rätt till samma sjukvård som svenska medborgare? Inte generellt. Är det orättvist med läxor? Nej. Ska män få jobba i förskolan? Självklart. Googlar du mig på vägen hit? Jag glömde det. Ska man få ta ut vinster i välfärden? Att vi ska ha välfärdsföretag så går med vinst, ja. Ska pappor garanterat få stanna kvar över natten på BB? Jag har ingen aning om. Det är säkert. Om de vill. Om de vill. Jo, första gången som mammorna blir äldre och äldre. Vad kan man göra på politiskt håll för att få det i rätt riktning? För det är väl viktigt. Jag tänker att det är viktigt för hela samhället. Om vi ska vara petiga så blev de äldre och äldre. Jag tittade faktiskt på det där för ganska nyligen. Mm. Det har nog stabiliserats. Det kan ju förändras igen. Alltså någonstans nu runt 28-29 så där, på rikssnittet. Och det har varit så i flera år nu. Mm. Men tittar man historiskt har du helt rätt. Alltså, det har ökat från någonstans en bit över 20 via 25-årsåldern i min föräldrageneration till 30-årsåldern. Mm. Och det, jag håller med om det är inte alldeles oproblematiskt. Men jag tror inte man ska inte måla fan på vägen och säga att det bara fortsätter i all evighet. Snart kommer de vara 55. Så är det inte. Men vad kan man tänka sig? Har det hänt någonting i samhället? Ja, jag tror i grund och botten tror jag att min mormors generation och min föräldrageneration, framförallt mammorna, har varit extremt framgångsrika i att predika, skaffa dig först utbildning och ett jobb innan du skaffar barn. Mm. Och varit otroligt framgångsrika i denna upplysning. Preventivmedel naturligtvis också. Mm. Det är färre barn som idag föds som inte är önskade. Så att det finns ju en god grund i detta. Sen kan man fråga sig hur länge ska vi liksom bara skjuta det framför oss och hur mycket pussel ska det passa in i och sådär. Jag är lite rädd att det är rätt många idag som först väntar och väntar och väntar för aldrig passar och sen vid 35-40 upptäcker de att så extremt lätt att bara bli gravid när man ville var det faktiskt. Nej. Ja. Men för jag tycker tvärtom nämligen. Mm. Jag tycker skaffa dig de barn du vill ha med den du vill ha, med någon bra så du inte ångrar det sen. Klok synpunkt. Och sen kan du plugga, för det kan man göra hela livet. Jag har en av mina bästa vänner, hon har precis fyllt 60 och hon doktorerar. Mm. Nej, men jag i grund och botten har jag ganska förtjust i den tanken också. Vi tittade för bara några år sedan på ett förslag som vi sen hade det svårt att gå vidare med, men som var: skulle man kunna, för det är framförallt de som har längre utbildningar som tenderar att skjuta det verkligen framför sig. Det vill säga man vill ha en lång utbildning och sen så vill man komma och etablera sig ordentligt. Då är man på något sätt en bit över 30 oftast. Skulle man kunna, utan att försöka styra för mycket, för det här i grund och botten tycker jag det är en ganska privat sak. Men alltså skulle man på något sätt kunna uppmuntra fler människor som tänker skaffa sig långa utbildningar, kanske också uppleva det möjligt att förena en utbildning med att också vara småbarnsförälder. Och det, man skulle kunna tänka sig sådana saker, alltså tydligare koppling mellan studiemedelssystemet och föräldraförsäkringen till exempel. Hur då? Alltså teoretiskt, det här är komplicerat, men teoretiskt skulle man ju kunna tänka sig att idag är ju föräldraförsäkringen strikt kopplad till inkomst. Ja. Det är därför man skaffar sitt jobb, man får en försäkrad inkomst, då kan man få föräldrapenning. Man skulle ju kunna tänka sig system som kopplar det också till att du är pågående studier och då kopplar föräldraförsäkringen till studiemedel på något sätt som säger att om du fortsätter studera så får du också föräldraledighet med föräldrapenning. Vi tittar, alltså det här är jättekomplicerat, men jag tycker inte man ska utesluta den sortens saker. För jag var 23 när jag fick mitt första barn och då pluggade jag. Mm. Och sen var jag 25 när jag fick det andra och då pluggade jag också. Mm. Och ja, men det var ju inte så fett. Men du är det goda undantaget. Ja, det håller jag med dig om. Undantaget i alla fall. I alla fall. Kan du lova att det blir så? Nej, absolut. Tvärtom, det kan jag inte. Men kan du kalla det för en önskedröm? På samma sätt som man kan kombinera jobb med att skaffa barn så kan man kombinera studier med att skaffa barn. Och den tanke jag hade då, som sagt, nu har jag inte prövat den tanken på ett tag för jag är inte ansvarig primärt för de frågorna, men det var ändå att om vi har ett läge där vi bara blir äldre och äldre och äldre och det här fortsätter, då tror jag vi står inför ganska stort bekymmer. För det kommer innebära att massa människor blir besvikna, massa människor kommer vara inne i den här
infertilitetsfabriken. Massa människor kommer bara få ett barn fast de egentligen vill ha flera barn. Mm. Så det finns många negativa konsekvenser med att bara skjuta det framför oss. Mm. Men som sagt, nu är jag lite osäker på om vi verkligen blir äldre och äldre. Det kan ha avstannat. Så att, att det kanske har blivit så och sen nu är det på väg att det kanske fortsätter så. Åtminstone mitt intryck är att rätt många tenderar att resonera i de termer som du och jag resonerar nu. Mm. Att det är inte bara att vänta och vänta. Man kan inte beställa barn om man plötsligt vill ha barn. Mm. Utan idag pratar vi minst lika mycket om barnlöshet. Mm. Som man förr i tiden pratade om. Bli inte gravid om du inte verkligen vill det. Mm. Det är åtminstone mitt intryck i samhällsdiskussionen. Nu blir det statistik, okay. Tänkte jag. För jag skulle kolla om du vet vad Sveriges mammor tycker om vinster i välfärden. Ja, det vet det, jag. Det finns det tvivlar jag inte ens kund på. Men vi har färska siffror. This just in. Nu ska vi se. Frågan är ställd så här. Eller påståendet är ställd så här. Jag tycker att privatisering och vinster i välfärden berikar utbudet. Och då undrar jag om du kan svara på i procent. Nej, men hur många som sa ja och nej, men jag vet, jag har sett sådana sannolika saker. Det finns en förkrossande majoritet som är emot, om man ställer frågan, gillar du vinster i välfärden? Mm. Det är en förkrossande majoritet som är för, om frågan ställs, vill du själv välja dina barns skola och förskola? Ja, ungefär så. Precis. Och då frågan, kan man kombinera de här sakerna? Det är frågan. Ja, det är verkligen frågan. Men vill du veta svaret på just den frågeställningen? 93% eller något sånt där. Oj, ja, nej. Det var jag till 17%. Och nej, 58. Mm-hmm. Så, Då har jag sett ännu värre. nu ska vi se. Men om vi går tillbaka till det då. Du sa, Förena, varför tycker du att vinster i välfärden berikar? Min poäng är inte att vinster i välfärden berikar lika som att vinster i någon annan verksamhet. Som, när jag liksom, det är bara ett nödvändigt ont eller vadå? Ja, det är en konsekvens av företagsamhet skulle jag säga. Och då måste man tycka börja den ändan. Vill vi i grund och botten att företagsamhet, att människor som har speciella idéer ska få finnas också i välfärdsområdet? Eller vill vi att man, om man är företagsam, då ska man tillverka produkter eller sälja tjänster som inte har med välfärd att göra? Då kan man ju rent bestämma sig för att nej, vi är emot företagsamhet och innovationer och sånt i välfärden. Och vad händer då? Ja, då tror jag, då går vi tillbaka till gamla offentliga monopol och säger att det är bara kommuner och landsting. Det låter underbart. Nej, men ja, jag tror i grund och botten att det är en dålig idé att inte ha några, liksom, några privata initiativ någonstans. Men när du använder ett sånt ord som innovationer, alltså, hur då innovationer i till exempel äldreomsorg? Alltså... Eller, men innovationen eller... dels kan det vara det här klassiska slaget, inte ens när vi nästan bara hade offentliga skolor, till och med då tillät vi vissa undantag. Jag har aldrig hört någon komma på idén att vilja förbjuda judiska skolan till exempel. Nej, men jag har aldrig hört någon säga inom till exempel den kommunala skolan, nu hade du en innovation, det hör inte hemma här. Nej, fast grejen är ju att jag tycker det finns många goda exempel av människor som har jobbat i stora organisationer. Det händer ju även i stora privata företag. Man känner sig lite kvävd i den stora organisationens alla krav. Jag vill göra någonting eget. Massa entreprenörer jag känner, de är ju inte entreprenörer med sina rötter i offentlig sektor. De är entreprenörer med sina rötter i stora privata företag. Jag tycker jag hade en egen idé, den fick inte plats. Mm. I den här organisationen, det här företaget. Men det är väl synd? Ja, det är väl synd. Men då är det bra att det finns chanser att göra någonting som är lite eget. Det beror ju på var pengarna hamnar. Jo, men det är en bra poäng. Alltså, därför är vi ju för, de flesta av oss är för att eldsjälar ska få starta och driva saker. Även om det är sådana här saker som handlar om vård och skola och omsorg. Mm. Och det har vi ju historiskt tillåtit när det har varit... Om man tar de här Montessori-skolorna som jag har erfarenhet. Är de eldsjälar? Ja, de som startade var definitivt eldsjälar som inte fullt ut kände sig hemma i den kommunala skolan. Mm. Och sen kommer nästa fråga. Ska man få tjäna pengar på detta också? Mm. Och har man då privata företag, då behövs det ett mått av överskott för att kunna finansiera verksamheten helt enkelt. Och då håller jag med om de som tycker att det är skumt när man plötsligt tar ut stora vinster ur verksamheten. Eller än värre, om man först får knoppa av från kommunal verksamhet
och får den för liksom nästan ingenting. Därför man skulle ju bara bedriva den verksamhet som fanns tidigare. Och sen säljer den för många miljoner. Så det kommer aldrig mer hända? Jag tycker att det är stötande och jag tycker inte vi ska acceptera det. Nej. Och jag tror det fanns en viss naivitet när vi införde de här i grund och botten. Var det spädbarnsproblem kan man säga så? Spädbarnssjukdomar? Ja, men lite så tycker jag nog. Ja, lite så. När vi införde friskolor i Sverige för 20 år sedan, då tror jag ingen som kunde riktigt föreställa sig hur snabbt det skulle gå och vad som skulle hända riktigt. Varför gick det så fort? Är det för att man ser en chans att tjäna pengar? Men jag tror så här. Är det en massa eldsjälar som bara har väntat på att göra skolsystemet? Pengar är alltid en drivkraft. Mm. Det är alltid. Och ofta är det en bra drift. Man vill göra bra saker och ha nöjda kunder ifall det är ett vanligt företag eller nöjda elever eller nöjda patienter. Men jag tror att man ska också vara medveten att pengar kan alltid missbrukas. Mm. Jag tycker till exempel så här att när det gäller ta vår lagstiftning för banker och finansiella företag och sånt, då har vi ganska stenhårda regler. Vi tycker att banker och finansbranschen, det är så riskabel verksamhet. Så vi till och med granskar vilka som får äga och driva de här. Mm. Du ska få godkänna från Finansinspektionen, annars får du inte vara med. Och så ska det vara inom de här sektorerna också. Så, jag tycker att det är konstigt när det är något så enkelt som pengar som ju alltid går att ersätta. Mm. Då är vi stenhårda. Men när det gäller välfärdssektorer som är mycket känsligare, svårare att mäta, då har vi inte haft samma tuffa krav. Och jag tror att det är tid nu för den sortens. Strama upp kraven, acceptera inte vilka klåpare som helst, utan liksom var mån om långsiktighet och att man har rätt sorts kompetens för uppgiften och sådär. Det låter jättebra. Jag hoppas att det går att Jo, men jag tror vi går i den riktningen. Jag är bara jätte... Kasta nu inte ut barnet med badvatten, säger man. Ja. Kasta inte ut spädbarnsproblemet med vattnet. Nej, men jag tycker det. Så att i vår iver nu att komma åt dem som missbrukar, återgå inte till kommunala monopol på alla områden när vi i praktiken förbjuder alla fristående alternativ. För det vore verkligen att backa, tycker jag, till backa in i framtiden på ett dåligt sätt. Har du bestämt dig för hur du ska rösta i riksdagsvalet? Nej, inte än. Jag har några favoriter, men jag har inte 100% bestämt mig än. Har du eller dina barn haft löss någon gång? Alltså, har jag eller mina barn haft? Löss. Ja, absolut. Kommer du ihåg vad lusmedlet kostade? Jag tror att det låg runt 130. 150 kronor kanske? Eller något sånt? Nej, jag tror inte det faktiskt. Jag har inte haft det. Jag tror inte min son har haft det heller. Inte som jag vet. Ja, tack. Har du haft det någon gång? Ja. Ja. Om de har haft löss? Ja, det har de faktiskt haft. Kommer du ihåg vad lusmedlet kostade? Nej, faktiskt inte. Löss? Ja, ett av mina barn har haft löss. Vad var lusmedlet kostade? Oj, kanske 150 kronor. Jag är väldigt glad att jag träffade dig. Tack så mycket för att få träffa dig också, vad kul. Men glöm du inte att rösta. Nej, det ska jag inte glömma, det lovar jag. Tack så mycket. Löss kliar så fasligt. Om jag hade löss, då skulle jag vilja få bort dem. Skulle inte du? Ja. Om du hade löss, skulle du vilja få bort dem då? Ja. Ja. Jag har prövat en gång. Så svaret är ja. Ja, du har haft löss. Fast inte med småbarn. Jag fick löss en gång i Uppsala till min enorma irritation. Något sånt där skabbigt studentrum då? Typ. Är det så? Typ. Jo, för jag tänker så här. Mina barn har... Vi var väldigt förskonade, men sen så kom det löss. Och... Då blev jag plötsligt varse vad det kostar med lusmedel. Mm. Det är helt barockt, för att använda ett märkligt ord. Mm. Joakim åkte iväg och handlade två kammar och sen ett spray och en liten schampoflaska. Och det jag trodde jag hamnade på runt 800 kronor. Och då tänker jag så här att om man lever på marginalen så då har man inte råd med lusmedel. Mm. Vad gör man då? Ja, men det är väl en av många saker som man lever på marginalen är en tuff och det är så ganska
bara tråkig utgift. Så jag har respekt för det. Men jag tror inte det finns någon riktigt genväg där. Utan... Subventionerat livsmedel? Ja. Var det inte så förr i tiden att man fick ställa sig i kö hos skolsyster och sen kammades det? Jo, det sägs det. Jag har inte varit med om det, men det sägs att det var så. Det känns som att, varför kan vi inte gå till, varför kan vi inte subventionera livsmedel? Och sen så får man det hos skolsyster. Så får man ju bort problemet. Ja. Och det är obligatoriskt, så det blir inget pinsamt för någon. Ingen blir utpekad. Nej. Mitt intryck är att skolorna behandlar inte längre som rasande pinsam saker. Vi har ju fått massa sådana meddelanden genom åren. Och då kommer man hem och så tittar man på sina barn och kollar att det oftast är negativt. Och i värsta fall är det positivt, det vill säga inte positivt. Ja, ja. Och så, jag tittade faktiskt, det här var en av de få frågor mina medarbetare förberedde mig på. Så jag skulle, det vi har hemma i vårt badrumsskåp, jag kände igen det från bilden, kostade 179 kronor. Så. Ja. Nu har vi dessbättre haft det ganska länge. Så att, aha, för det, man ska ju ha så himla med. Men du måste ju liksom inte ge något besked, men vi förbereder inga... Nej, det är ingen valfråga. Nej, du går inte till val riktigt. På lösen. Egentligen är det så här, då skulle det behöva liksom vara någon slags så här receptbelagt läkemedel som man skulle, ja, som sagt, det är inte mitt expertområde detta. Jag har inte hört talas om att någon överväger att subventionera just lusmedel. Men det, jag tycker det är bra bara en sån sak att vi kommer bort ifrån det här lite skamfyllda och sånt där. Idag tycker man pratar rätt öppet om det. Det, är liksom, det är, jag har inte upplevt det som så här, väldigt stigmatiserande. Så här, utan det, min faster, när jag berättade om för jag bor hos henne här, när jag jobbar här i Stockholm. Mm. Hon får panik. Och hon gör kopplingen vägglös och hon får fullständig panik. Och hon tycker att det är alldeles för lite skam. Hon tycker att det är för liberal inställning till lössen. Ja. Man har ibland fått sådana här rundmejl i klasslistan. Där så här, det är någon som inte sköter det här ordentligt. Ja, och då kommer det tillbaka. Och då kommer det kanske är de som inte har råd, Ulf. Ja, jag kan tyvärr inte lova någon regeringsproposition om subvention till lusmedel. Du går inte till val på lusen? Nej. Okej. För min del så får du jättegärna ta en lång. Och blåva lång. Ja. Blå. Yes. Jag har en dröm om att få vara en hemmafru, men vi har inte råd. Sänker ni inte priserna på allt så får ni ge hemmafruarna minst 10 000 kronor i månaden, annars klarar man sig inte. Jag hade varit lyckligast om jag hade fått vara hemmafru. Självklart ska barnen ändå få vara på dagis för den sociala biten. Under tiden skulle hemmafrun sköta sysslorna. Dels så tror jag att både män och kvinnor, inte minst i en tillvaro som vi pratade om tidigare, ganska många separerar eller går skilda vägar. Män och kvinnor måste båda två ha egen försörjningsförmåga. Det låter hårt, men alltså, man måste, om det händer någonting så måste både män och kvinnor faktiskt kunna försörja sig själva. Men till det är lite oromantiskt tycker jag. Ja, det är faktiskt extremt oromantiskt, jag håller med om det. Men ibland i livet, mellan romantiken, så måste man också ha lite koll på de sakerna. Det vill säga att klara av sig själv, att kunna försörja sig själv, det är lika viktigt för kvinnor som för män nu för tiden. Andra sidan av samma mynt, som vi ibland understryker för lite, det pratar vi också alldeles om. Både män och kvinnor måste nu för tiden ha egen förmåga att ta hand om små barn. Jag tycker båda de här sakerna är viktiga. Sen har jag ingen synpunkt på exakt hur mycket ska man jobba, hur ska man prioritera de här svåra valen mellan yrkesliv och familjeliv och sånt där. Det tror jag vi alla då upplever, både i ditt jobb och mitt jobb, att man kanske inte alltid räcker till fullt ut. Aldrig. Nej, det var kanske mer direkt sätt att säga det. Man aldrig räcker till fullt ut. Och det är ju en del av livets liksom komplikationer. Jag tror inte lösningen är att män ska vara på jobbet mest jämt och tjäna mycket pengar och kvinnor ska vara hemma mest jämt och inte tjäna pengar. Det tror inte jag. Man kanske kan se det som att det är lite romantiskt att man håller ihop, inte därför att man inte har råd att skilja sig utan för att man älskar varandra. Jo, men det är klart att jag tycker det är en jättebra idé. Jag känner ofta att det är precis så på det sättet. Ja. Men jag tror ändå att politiken ska nog också bygga på livets lite tuffare realiteter ibland. Mm. Och inte enbart på själva smekmånadens utan på den långa sikten. Och då tror jag att det, som vi pratade om tidigare, föräldraskapet innebär ju att man behåller ett ansvar även om man skulle välja att gå skilda vägar. Jag tycker bara att vi har blivit så mycket bättre i Sverige på att förvänta oss att kvinnor tar stort ansvar i arbetslivet än vi har blivit bättre på att förvänta oss mäns ansvarstagande i hemmalivet. Jag hatar läxor. Läxor förstör mitt liv. Jag tänker,
att, och nu lindar jag in det lite, jag tänker att läxan är satans påfund. Vidare så kan jag inte förklara mattetal för min 11-åring. Om inte jag som har en universitetsexamen och skrev 1,5 på högskoleprovet kan förklara matten för min dotter. Hur ska det då gå för en förälder som kämpade sig igenom grundskolan eller är född i ett annat land? Tror du, Ulf, att det är de som mest behöver hjälp och stöd med barnens skolgång som använder sig av avdragsgill läxhjälp? Nej, det finns nog en viss risk, som i alla sådana här saker, att det är de föräldrar som själva upplever att här finns liksom, jag vill och jag kan och ge stöd. Och det tycker jag alltid är ett skäl att bekymra sig mest för de barn som växer upp i familjer där man inte har den inställningen eller den förmågan av många olika skäl. Det kan ju vara allt ifrån att man inte kan språk, det kan vara psykiska problem eller många olika orsaker. Och därför är ju inte det här med alltså RUT för läxhjälp, det är ju inte någon unik lösning, utan det är ju bara ett sätt att säga att om man vill ha hjälp hemma så är det också okej att sitta och läsa läxor. Men nu gör vi ju dessutom, vi breddar ju frågan ganska rejält nu och ser till att alla kommuner som vill införa läxhjälp på skolan också får rejält ekonomiskt stöd för detta. Så att det kan ske på skolan, man behöver inte ta hem sakerna, det behöver inte vara föräldrarnas ansvar hemma. Så vi gör både också att säga. Jag har svårt att tycka att RUT har väl varit bra så tillvida att det är ganska många gymnasister och universitetsstudenter som idag på ett helt legalt och bra sätt kan hjälpa till där föräldrar tycker att de inte räcker till. Och jag kan förstå, det kan ju vara att man inte har tiden, det kan också vara att man faktiskt tycker att matten är ganska komplicerad. Nu ska vi rodda av här. Mm? Jag har bara en liten present till dig. Mm? Direkt från tryckeriet. Min nya bok, En mamma blir till. Den ska du få av mig. Tusen tack. Trevligt. Varsågod. Tackar, tackar. Och tack för den här gången, säger jag. Kom ihåg, gå in på familjeliv.se och ställ dina frågor direkt till politikerna. För det är viktigt att våga fråga. Tack och hej.